Välkomna tillbaka allihopa till en ny video på min kanal. Idag ska vi köra en challenge med SAR TV och The Kevspot. Och jag kommer länka båda deras kanaler givetvis nere i beskrivningen. Idag ska vi köra med TENS. Som är elstöter. Och vi ska samtidigt köra Fortnite. Vi kommer turas om. Vi har inget direkt poängsystem, va? Inget som vi har tänkt ut i alla fall. Nej, vi tar lite som det kommer. Ja. Det här kommer nog gå skitbra. Du tror det, ja. Jag tror också att det kommer gå bra. Så man får öta så här. Det kommer gå åt. Det kommer nog bli ganska svårt att spela, tror jag. Så går de i otakt. På den här knapp. Alltså hela armen bara. Okej, så vi ska försöka vinna ett game med TENS helt enkelt. Vad är Max? Ah, jag vet inte! Ont jag har det. Det här kommer bli helt episkt. Det kommer bli asnice. Vi sätter igång. Let's go! Den är på. Du har upp den till typ 10-20 någonstans. Vad är det på nu? Inget. Inget? Du har upp den till typ 10-20 någonstans. Nu är det 10. Ja, säkert. Ja, jag räknade 500 pip. Ja, men jag kör några minus men jag råkade trycka fel. Jag ska minska till 10. Ska jag inte? Jag kom inte ens av bussen, fan. Så hör nu, den är avstängd, jag måste ha ljud. Nu så. Kolla. Hur fan ska man sikta med detta, alltså? Nu är det bara hänt. Så fick jag en ny sub också. CFF Tropical, tack så jättemycket för din sub, legende du. Alltså kolla. Men den är ju låst nu. Vad har jag tryckt på? Jag vet inte, tryck på mitten och sen börjar jag om. Jag vet inte vad du gör med den för fan. Får du igång den igen då? Jag jobbar på den. Working on it. Bra. Oroa dig inte för det här. Spela på den. Ja, jag spelar. Jag låter dig sköta den där. Nu händer det grejen. Ja, du går ju snabbt. Men det är bara för att det är två ju låter som att det går. Jag vet. Hela bordet har skakat. Alltså vad gör jag alltid utan mening? Det var någon. Men varför stannar den? Kolla Evert. Den låser ju sig efter lite stund. Så kan vi inte ha det, Klaus. Nej, det är typ... vad heter det? Autolås på, eller vad heter det? Ja, men hur fan låser man upp? Jag kommer inte ihåg. Mm-hmm. Det låter på nu. Okej. Jag ska faktiskt vara igång med det. Jag knockar en. Jag kör duo eller squad också. Kör squad med? Ja, något sånt. Det är ju inte bra. Det var en liten fusk-knock där alltså. Ja, det var det. Ah, man kan bara med högan. Fuskar man så... Man kan inte hålla i musen. Ska du fuska igen? Nej, jag ska inte fuska igen! Åh, den här killen räknas inte riktigt då. Åh, fy fan vad ont jag har. Nej, jag kommer ju åt alla knappar. Jag kan inte röra mig. Jag
på intensiteten. Ah, ja, vadå du dök? Vi är bara på 10. Oh my lord! Ah! Det är ondskull. Skulle vi ha läst säkerhetsföreskrifterna kanske? Nej! Nej, nej. Jag skimmade igenom det, det är lugnt. Ja. Säkerhet is for pussies. Ah! Ah! Det är så mycket konstigt, alltså jag orkade inte läsa. Nej, precis. Ah! Oh my god! Det var någon där. Ja, oh, just det, man kan göra så. Jag trodde jag skulle dö av fallen. Det här går ju jättebra ju. Ja, vi ska bara se om jag hittar bra. Någon. Nu måste vi höja här. Alltså det svåraste är att komma åt en knapp. Aj! Nej! Du kom rätt långt. Ja men det, jag mötte ju inga. Åker vi för fem? Den här kommer inte spela så stor roll, det är den som är jobbig. Varför trycker du på knäben? Behöver inte springa nu för himlen. Den här är lite här. Men den här, alltså det blir inte... Wait, I will fix. I fix. Nu händer det grejer. Hur känns det? Känns det inte alls eller? I can fix. I fix lite mer. Jag försöker koncentrera mig så jag tänker jag svarat ens. Oh, jag ska dö dig allihopa! Hemskt vad du klickar på knappar där. Det är bara på 40 för det är fel knapp! Det är fel knapp igen! Sluta trycka på allting för helvete! Nej! Nej, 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 nej! Oh, nej! Nej! Tänk om jag hade fått honom! Oh. Det är hur skönt när det stängs av. Ja. Vad var du uppe i? 45. What? Det är bara halva kvar. En mappen. Mappen fan. Ja, båda minus. Jag behövde inte stänga av den. Jag läste den när du spelade. Ah, shit! Det är bara på 20. Det är bara vibrerat. Det är Jonsen. Ja, vi har en bra bit kvar. Jag bara hoppar. Ja, bara ta den. Obehagligt det här då. Hur fan men. Alltså. Ska vi upp lite? Shit. Det vibrerar för fan. Vi är bara på 30. Det känns som fan ju. Du kommer inte ens upp när du tar grease eller något. Jag har sett honom. Vad är det som händer? Alltså det sticks. Nu kanske det blir action snart. Nu drar vi på lite. Fuck, just det. Fel att plocka upp med. Drick för helvete. Vad fan. Kom tillbaka för helvete! Skriv upp! Bygg! Du har! Det är för fan döde! Nej! Nu vet jag inte vad som hände. Oh, it stopped. Alltså, jag svettas. Holy shit. Oh my god. Där. Okej, nu har jag två stycken på armen som kommer göra att armen kommer, eller handen kommer knipas
på tangentbordet och är två stycken på bröstet så hela musen kommer studsa. Är tanken i alla fall. It's the idea. It's the idea, man. Om vi får en match. Ja. Ja, men där är det. Searching. Ah, den gör ju ont. Hur länge ner där? Ja, lite. Ah! Lugna dig tills jag kommer in i en match. Jag var 15, jag vet. Lite mildare. Ja, det var skönt. En liten paus. Då kör vi upp till 50 direkt. Inget stopp, bara pow. Vill du se hur det går? Ja, ja, det här kommer bli bra. Kör du bara en av aj! Hur går det för fan? Ja, det funkar än så länge. Kom åt lite knappar som inte är meningen. How about now? Is it still working? No. Aj, yeah! Jag är cool ner den lite tills du länder. Ja, tack för fan, man. Oh my god. Ja, vi har något. Ser stabilt ut. Ja, men det här ska jag nog gå. Rolig för dagen. Jag tycker den är. Nej, nej, nej. Nej. Nej, ingen kista för fan. Oh, Pompegen. Åh, vad skönt. Nu är det tufft. Nu jäklar. Kolla, här har vi grappler med. Skjuter den över. Play of the day. Miss. Vad är du för fin? Kom till mig. Jag vet inte vad han är. Åh, jag fick den one by one ändå! Aaaaaah! Fel knapp! Nej! Nej! Det går inte sikta för fem öre! Åh, oh, herregud! Åh, oh, kramp i kinderna! Ja, oh, jag med! Aaaaaah! Du var på 50, va? Jesus! Vad ska du med den här? Hade Parkinsons fel? Ah, man ser inte så mycket, alltså hur mycket jag egentligen. Alltså det gör så ont. Man ser på tangen på det. Ja, det gör man. I will help. Datamusen. Nu ser man musen. Och på skärmen. Upp, ner. Upp, ner. Ah, det är bara slappna av. Det är ingen idé att göra motstånd. Go with the flow. Nu tycker jag att det går. Jag är faktiskt ganska stolt över min prestation här så länge. Släppa dem. Ah, där fick jag. Oh, pump. Se om du kan använda den nu då. Jag får dagens första kill. Jaga, jaga. Jag är ändå på 80 nu. Ja. Kolla, alla är på väg, alla är på väg. Hallå. Kill him. Nej, jag gömde sig. Benarna var uppe den också. Åh, det var mig! Hur grejer han på? Ja! Yes! På 80 med tensen. Ah! En till, så en till. Saved by the bell. Jag går 85 på hindret.
Men jag fick en kill! Men jag kanske inte har stängt av den. Ja, jag har stängt av da. Alltså hela jag blir såhär. Vad är det som händer? Nu är du halvvägs upp var jag var. Nu ska vi se om vi kan få musen att hoppa. Jag trycker på space hela tiden. Ja. Här var Nino. För helvete men. Det plockade upp. Jag kan inte klucka på någonting. Nu blir det intens. Jag känner det. Jag känner det. Oh, du kanske får. Jag behöver inte träffa ordentligt på den där. Nej. Hoppas på det bästa. Du ska vinna också. Alltså jag försöker springa, det går inte. Och musen bara studsar. Och man kan, det spelar ingen roll hur mycket man försöker kämpa emot liksom. Ja. Det går inte. Oh, okay. Folket! Var är du? Skjut lite rockets bara så gör du få honom. Jag tyckte du började bli lite för lugn. Sluta skjuta mig! Förstår du inte, jag gör en challenge för dig! Oh my god! Det där när det släpper alltså. Ja, det är så skönt. Det studsade så mycket tänkte jag säga. Kommer bara alla knappar. Nu studsade jag! Det var skitroligt. Jag tyckte också det här var jättebra. Ja, det var kul. Men det gör ont. Alltså jag klickar på alla de knapparna samtidigt. Jag backar, stannar, kör fram och svänger. Nej, vad gör du här? Ta den snabbt. Nej, det är fan, man! Nej, mannen! Du är fuskig! Jag kommer inte framåt! Han är back i mig! Det är så avslappnande när du slutar, alltså. 55 var vi uppe i, va? Bara! Jag började ju lugnt ju. Åh, herregud. Jag kunde inte öppna lådan. Han stod och väntade på att vi skulle öppna så han kunde luta. Han bara väntade. Det hände ingenting. Vad fan håller den här idioten på med? Åh, herregud. Du ser handen ut. Den hoppar ju inte ens handen ännu. Jag har axeln med hoppat. Nu så. Missa huset. Nej. Aj, för helvete. Det gör så ont. Okej, don't fight it. That's the key. Don't fight it. Let it go. Let it go. Trappa, nej. Trappa, nej. Trappa, vägg, vägg. Aj, fan. Nej, jag vill inte mer. Jag springer upp. Det ska vara lika svårt när jag så. Nej, det gick jag nog med. Switcha vapen 8 gånger. Lite högre kan man. Åh, nu gör det riktigt jävla ont alltså. Oh my god, jag svettar sönder. Väggen är framme hela tiden. Det är någon här in på helvete. Alltså det gör så ont. Det gör så jävligt ont. Swallow it. Vad tog jag med? Jag springer det för. Nej för fan, sluta med sig. Sluta med sig. Vad kommer jag åt?
inlägg. Inget kvar. Skjut han! Du behöver inte stänga av. Alltså jag svettas. Du har bara två gånger kvar. Ja. Nu är det bror din. Jag ska komma tillbaka för helvete. We're gonna have so much fun. Ska du in i tilten med så måste vi köra på ganska snabbt. Åh nej, jag tror! Jag ska inte in i tilten! Det gick från 35 till 60. Åh! Åh, helvete! What's scar? Ja, men det kommer inte hjälpa mig. Hjälper det om jag gör så här då? Är det någon här? Sikta på långt avstånd känns sådär. Har du givit mig för? Tjejer pratar om att föda barn. De har inte testat det här. Upp. Lite mer upp kanske. Där var ju någon. Han springer till parken. De springer till parken. Där var det. Nu kör vi på. Oh my god. Du har en fin. Nej. Så close. Oh, gud. Well played, well played. Ah, vad är vi uppe på nu? 55. Ja, men då kan vi pausa lite. Nej. Ah. Du ska ju börja nu på 60. Okej. Okay. Och sen tar vi en paus. You got this. Du säger det. Det här går bra för helvete. Nej men just, han jämförde inte det. Så vill man ha bort det samtidigt. Oj, oj, oj. Lägga tummen jämt. Ah, ah. Det blir kul igen. Spela med andra handen. Denna går ju inte. Nu då? Ah, jag kommer inte framåt. Ah, vad är du på? 70-75. Ah, så jag vet vad jag kan hämnas med. Nej, Max. Nu skiter Jaws på sig snart. Nej, för fan. Ah, kom då. Nej. Nej, det kom någon annan. Går det? Tack så jättemycket för att ni har kollat på denna video. Glöm inte att gå in på deras kanaler. De är länkade i beskrivningen under. Glöm inte att trycka på tummen upp knappen. Glöm inte att likea denna videon. Glöm inte att prenumerera om ni är nya. Glöm inte att gå in på Sars kanal och Kevins kanal. Vi kommer släppa en varsin challenge på allas kanaler. Så det kommer en på Kevin som en 100 sub special. Och sen kommer det en på Sars kanal också. Ah, när vi gör en sjuk challenge, så den vill ni inte missa. Gå in och kolla på han också!